Idag tänkte vi testa den här och båda lika bra. Mm. Och sen har vi lim och det är jättebra från Dollar Store. Ja, jag kan börja öppna de här. Men om du öppnar din, för jag kommer börja stoppa så här. På ja, hon ska börja stoppa sina. Oh my god, kolla. Ja, så jäkla snygga. Är du så? Ja, jag måste. Jag brukar ha dem så här, för då vet jag storlekarna. Mm-hmm. Ja, man gör olika. Oj, så. Jag liksom behöver ju inte liksom lite min storlek. Ja, jag tänkte då visa. Mm, snyggt. Mm. Det här ska vi tillsammans. Vi behöver behålla en. Vi måste behålla. Vi måste behålla en sån här, för det kommer ju vara två lösnålar kvar. Mm. För att det är ett 12 i varje. Den här kan jag ha på min tumme. Hallå. Mm, jag vet, det är så. Den här kan jag ha på min tumme. Snyggt, ja. Snyggt, va? Den här kan jag ha på min tumme, för jag är så himla tjocka mat. Kan du ha dem? Jag vet, jag har inte på den här. Ser du? Jag passar. Snyggt. Ja, det blir bra. Vi vänder den så här. Eller jag måste börja göra. Eller kan, vilken hand är du? När du skriver. Vänta, nej, så behöver inte jag göra nu, men vilken hand är du när du skriver? Så, höger. Då kom-